Uppgift nummer 4. Pyramiden har en kvadratisk basyta. Men sidan 12, så är det här är 12. Kvadratiskt är det, så det här är också 12. Vad pratar vi om nu? Centimeter. Så. Volymen är 960. Volymen är 960 kubikcentimeter. Beräkna höjden. Så volymen är lika med basen, störtbasen dividerar med höjden dividerar med 3. Så om vi multiplicerar det med 3 båda led. Sen dividerar vi båda led med stort b där. Så den här blir 1 och den här blir 1. Så har vi höjden är lika med 3 multiplicerar med volymen dividerar med stort b. Så att 3 multiplicerar med 960 kubikcentimeter. Dividerat med b, stort b, är arean till en kvadrat, alltså sidan uppe till 2. Så har vi 12 cm, multiplicerar med 12 cm. Eller i kvadrat då. Så har vi, den här är centimeter, centimeter och det är bara centimeter kvar där. Så 960. Multiplicera med 3. Dividera med 144. Så har vi 20 centimeter höjden. Alltså 960. Multiplicera med 3. Och då och sen dividera med 144. Därför 12 multiplicera med 12 är 144.